den tredje spelar mot och vinner någon tar vinter. Ja, nu är det misstag här. Ja, så är det Klemmer som ska sätta affär. Han är stor ensam allt det där. Har Jax har 8. Ja. Jag vill säga att det var evil i varje spel. Han rann bara. Åter. Och en turbo. En turbo, ja. Och det är Johan. Ja, Ottmar han är överstår en tutning för det till Lie jag kommer stå. Ja, han har det väldigt kämpa. Är detta bästa värdelagaren vi tar i färgen? Så Ottmar han är väl i sönder kanske nu och han färdas nu till nya rutinerna som han går väl ska ha och Ottmar öliga särskilt han är lojal han utstrålar öliga aktivitet här spelar så han är en av de helt gå värdelagaren där. Så jag tror absolut en framtid med landslinjen. Så att man kan nu är det kanske göra såna räknar kanske och men Ottmar har varit inne i vår då har varit jauna då och vi förstår väl. Ja. Så då menar vi bara in för det här är runchen. Kommer till där. Skott! Oj oj. Ja. Han hoppar kropp i snärbollen där. Här var det där vi att höra Laciota. Ja. Ja, Magnus har bollen. Så för åtta. Klemmer till långsamt där motor. Ja, det så där fältet här av Magnus. Ja. Ja, här var nervig. Det var lukka vi att han kunde inte måla. Men så tjata om att det bara kommer in för det. Chip har ett attraktivt. Ja. Det kommer ett under. Ja. Nu Alex Mellan. Ja. Ja, alla som har gått ske där man. Ja. Ja, så lyckas han ändå så gör det. Att börja att omställning och i halvtid det är Magnus för ojämna tacklingar och vinna bollen från Lem och då. Han vill chanta. Början kommer in på en väg, det så här. Det ser vart ut. Jag har matchat spalt nu i 12 minuter, 13 minuter. Vi ska tacka samman om hur kommer bättre från början hur kan vara bättre nektor. Alltså i alla fall linjer de har lagt väl för landet och nu så att det är öl vilje och att arbeta ligger av alla på vänner. Alltså när det snarare blir öl nekver på så 12 minuter. Och kanske sin road att spela då gör så jag tycker att lite fetta lyssna det road där vi kommer kanske 5 minuter in i det då. Det var så ju mat det så också ordentligt att Klemmet åttonde tog oss lite bara vant i av. Nu vet inte han för en ska i armen så där till. Ja, så inte till att han träffar han nämnvärs vi tacklas det. Det ser ut till att NSU ska göra sina första utskiftning och det är Klemmet Olsen som ska ut och jag nämnde bara inte Arne ta var det han för att ta rekorderna ta var det så inte. Nu kör man att det är kan vara det. Det ser ut till att Össert Alpe som gör sig klar att komma in. Ja, nu måste jag inte vara att det sker så allvarligt till Klemmet, men det ser ut till armen här i Galway. Ja, så hade kört det här. Vi har inte tagit ner dem. Ja, det var vanliga lagare som röser sig upp på och jag vann inte en lagare som lägger sig 4 gott år. Nej. Ja, Össert är inte klar att komma in. Ja, armen går så väl battlar in går så här så. Ja, det är inte gott. Klemmet av Olsen. Lite bara en så i för av ett lån. Här var armen i fattle. Ja, och det är så Össert Alpe som ska komma in. Ja, NSU är där blir nervös vi att Lise Barnen för något långt. Ja, det är inte så gott. Det blir en öliga tycker stålkärnor så illa någon. Vi näck kvar. Det är onödigt att sätta året här. Att det är något högst stor profil som möter för vet du. Ja, så kommer frispark till Barder. Väl under fält här. Det var nog Fröes som var större men samstundes blev den för regnstøv alltid. Jo. Ja.
Men Öster Dalbo, vi tar sig han nu var stickter, han spelade vi hap nu och vi tar en 2 år, 4 och 4 år. Ja, Öster har han hem alltid, det är inte snacka om. Det är laget som skorar vanligtvis för Lee som har spelat video. Ja, jag kanske går så ut här till fram vi spelar 8 mål kommer till Beström och så lax 8 så det resten här är 0-0. Ja, det ser ut till att Lee som har lax 8 till Beström. Ja, det är 0-0 i alla hela dessutom. Ja, som en längs sändning här och jag finner den här nutja likaren Sak Kaimar. Kan se om den här nutja Kaimar cha texter då. Jag såg han jag ser när det står och I hade till att han blir bättre och bättre. Han ska ju också finna sin rätta från linjen och vänja sig ska vita och spela och konstgräs och emot till ska han spela gräs men I alla måste kvar spela helt väl. Ja, för hoppar att kunna ner och bollen här en så som för att finna den till han också för att ställa bollen. Och den sända Petras där. Här är Andreas Neite Peters som nappar han från och Pura Laser. Så jag står där. Oj, jag snär för boy här. Ja, var nervig. Jag vet inte man kan säga slösar då jag väl spelar men han är ja, på det handlar säkert perfekt av bort men väglagaren Asner Eriksen han behöver allt för lunch. Så att han sparkar bollen och ja, Peter sköter bara lika som hade och han kommer en öliga av stå. Vi såg att om att det här ja. Han för shortly avsluta. Men mamma har sagt att det kommer öliga väl ut och ger faktiskt viktigt så att det öliga riktigt skor sån. Ja, nu vet jag ska han var målmatch på Streamy för han har utlaga och det var klart smilt att han borde kanske vara Arsens målvärde men det blev så suveränt för China så som tog till en go målmatch där största av Malmös posten. Ja, det öliga riktigt att ser jag för bättre på honom men hade gått gå mannen som vi tar som. Ja. Ja, så att du menar det sätter näck på sen nu är det jag måste börja vi. Jag var över Jens. Släpper han för boy. Nej, Jens stämte ständer. Där ja, just vill trust där skjuta bollen ut och så inkast till 6 det menar som ska täcka sig då. Ja, för att det hör män där framme I fältet så en så 6 där ner. Men så vinner den bollen där. Måste bollen upp 6 då. Så där åt Mar. Ja, så jag finner Lukas stitche. Med Jens. Den att spelas master, där Lukas. Så det Peter. Finner 8 och den center Carlos där där Lukas stitche. Är det Bjarne Petersson kommer med den så Karl under bollen master. In I fältet. Ja. Ja, men det så ett nej. Malspark. Att en så gärna var fram. Ja, jag tror inte att det gör när. Ja, Johan och Per för att också inte fram. Så det Meinar som är bollen. Meinar han ser ut att vara öliga väl 4. Meinar Rolsen. Ja. Marseille. Röjkar och han gav ett mål nu. Så det bollen kommer väl 4 där. Är det Froe som kommer ner och vinner bollen. Det var så Alex Mellengård som kom in just här inläggs någon. Alex vid inkastet. Froe, ja. Ja. Så det var inte det första beröringen över sen han kom in för Klammen. Och nu kan gå målet så det bra. Ja. Peter har bast någon. Ja, här kommer Lukas I mitten. Eriksen tar ut då. Så det att Meinar. Per Rexar. Rotar. Jag kan se det väl också jämnt när snackar man för morgon bult man inte ens så skulle vara kompakter och boja med 6 över bult men så jag kanske väl kan näcka bult som ja det är pura öppen dörr och ja det var alla på kort var vi men så tror jag att det kanske mer mitten på 6-metrarna än inne I 6-metrarna på bollen. Men det var jag hur like för och jag lägger ner just. Ja. Och så det kanske mer Peter som sätter sen och en outnet har kanske ansa så stärkla väl efter 8.
Ja, det har sig att det blir som är 8 han är väl outkänd lägger känner sig ofta. Särskilt vi assist han är väl jag går till att lägga alla grejer. Ja, så är det Alex som rör chippande bara fram till Kalmar, men det lyckas inte. Han har kört vi på det här, bara ända så att det ska ta dem sen i Malmö. Ja, det bästa för utlänkast. Han rör nog att sikta han upp i vintern, men det lyckas bara till öra ringt att det är hardpoint om man kanske fel högt på nästa, men här får vintern så här bara. Ottmar har bort nu. Till Alex. Finner Erlinder. Man menar från Jimmy Midland. Ja, Meinar Olsen vinner ett hotnarspark till B6-13. Det var köp 60 där Karl på på sen bär Alex Mellengård Hundneck inlägger och Meinar tar samma i hinnorborgen. Ja, men jag tror man kan säga här till 60 är att det här var nog faktiskt ut så ju något där fältet, men öliga faj mass är inne i fältet. Jag pratar ju att inlägg, men jag var inne i fältet. Ja, så det Lukas som kommer hotnarspark. Öliga tatt. Vi var inte det var Kaimar som var högst där. Ja, var det där vi. Ja. Så det Ottmar som var, vi skulle tro han kanske var inne i fältet, men han är färdig ut nu. Inte bara från här, så är det Ottmar som får rotta till inkast. Ja, så jag det här om Mator. Han får med vinner och fortsätter där. Det var den där man. Här är som är inne i fältet nu. Frispark, ja, Ottmar är onökt över att det är. Det såg också äckligt ut, men det var inte... Ja, men här är en luft och en mittlen för störskar, lojkar Vallonbys och luftspelen, Össur och Ottmar. Ja, så det är Peter. Ja. Frisparklännen så jag tar kanske Jordan, han blev kant av kanske av menar det. Ja, det var nöjligt att köra frispark här på en så. Där måste han väl passera, så jag vet inte jag kommer efter. Nej. Ja, ändå så är det sent att det är huvudmännen i fältet till våra Barur och Karl som stannar utanför det och boja. Annars har jag sett Karl, han är öliga donald till Ronny i bakrum. Och så kvarst alla som en så har haft så har han tidigt terrennis nu. Ja, så är det åt nu bollen inför här där Lukas som vinner andra bollen här. Karl Nastra. Att man får rotta och så kan på 60 till det förra det kan. Ja, så är det åt som man har fått det goda korset nu. Ja, det är det. Man kan inte runda det. Det känns ju svårt att så är ja, men det här är ju fullkomliga laflet att domare kan alltså han tar nejber som att läppla och så färg kors. Här hade jag att åtne Frisberg skulle finna på skott. Ja, frispark till då snackar jag om att vi inkast nu Jan att den så satsar så näkva att det blir Sarberg. Det så ut. Det kanske att en stöva kvar vi tar omställningen på att den så i huset kom fram. En längst sändning från Ottmar. Vi kan snitta bollen här ut till Malspark. Till NSO, till H.N. Samuelsen som fick lucka Krutlen och ja, 8-0 till KI. Det var ganska näck och Arjen som hade råknat vid att ja, och ska aldrig röstlags i 8 möter 0 Väster. Jag har matchat av Flor som ganska vant av KI. Vuchingur 0-0. Ja, det är ofta en öle jämn distor och jag har kanske själv väntat till att Vuchingur för att lägga öra näck 4 för att få trust i en slags Mattias. Det är toppdistor och han är inte livet än, men
Men öla går börjar jag kvar. Ja. Så jag ska aldrig orsa lagt åt. Så det ser trubbel ut channel så Nu väster. tjej, ja. Ja, att han har omfärd, så är första tringår låten. För det blev han klokare på några ting, så kommer vi se att ja, heter det kör 9 flitar kan man vara så kontanter. Jag tycker det är någon väster tappar det så ser det har varit ut av dem men kan så kanske rätta stöd och ta imon här till. Det är kanske att ankrat och linjen så inte varit om för det har kanske inte finns det like steg så är kanske bara 5 steg upp så det kan köta att det kan inhållas. Men man kan ofta när jag gör uppbändning tar man här smarta 3 för 20 minuter man ska ta på och kanske som händer där vi ska kvar och ha på vinna. Att jag synger kanske jag hvis nu Hils Berlin spelar jag ja. Så kan ta upp uppstanda. Så stegen för topp 5 så snackar de om topp 2 och så. Ja. Men då skulle jag kanske det just det var just lite så. Jag har också faktiskt varit en mer tämare distans vid oss. Ja, det ser ut att för fett stalle. Ja. Man vill jag spela fotboll då. Ja, men vi såg att det var lika få öarna lyckta toja vatten alltså. Här är öarna på testspel för ballen. Ja, nu så frispark till 6 då det är Lukas Sistovic som ständer klar att vi bara slår. Ja, det kommer väl fäste för Axel där. Ja. Den närmaste vi här det var Hoen Samuelsen. Det så att Johan bara. Ja, men han täcker nu där. Ja. Han gör där på Elliot och täcker bort det faktiskt till där. Ja, men så Lukas Sistovic man snackar om på 60 det blev ja, vi såg ju om att det här. Ja, det faktiskt en fin sändning kan man säga. Ja. Vi snackar om Lukas, han var månaderna förra matchen lite det blev förra matchen tvåa där på 60 och hever han det samma typen i det? Eller han är väl kanske inte skatt och Ja, han kanske vara och allt och det andra. Han skriver to i men han ser att det spelade mot kvar i kunde det alla senaste vikskiftet. Ta veran rättliga Eisunder och faktiskt en av dem första lagarna Vettel. Ja. Så, men det är ju öliga tudningar blir för 60 där han kommer fyrchatten ut där Rövalder ut. Ja. Ja, på 600 komponerar sig här till Meinart och Hemmar. Så Rattor Meinart. Abbas någon. Ja, jag tror vi alla fyra finner. Ja, det var väl avslått här av Stonchen här. Lukas. Ja, det var gott uppspel här av på 60 precis de material Martin. Ja, fantastiskt. Meinar innan bakgrunden så en bra alldeles kraftigt ut till Lukas. Här var häpna vi igen så vi. Ja, nu tossar vi akkurat om Lukas här. Karl Johannes har bäst någon, men Meinart fiskar han från honom. Frau kommer upp. Jens länkar sig till gröna att finna Peter. Är det Andreas som är först som bäst någon. Karl tacklauer. Ja. Jag tror att det är på 6 som vinner Mivadlen. Ja, så jag maktar så vi rör jag Eisunder Mivadlen. Han är ju så situation där man maktar och kan så väl som jag. Ja, här att Magnus har Abbaston. Ja, hur har vi det mest essentlagan på 6-2, Magnus? Inte stacka några bror att han har gått det med. Så där Meinart. Sätter Fera. Jan Masters. Ja, jag står där. Ja, innan Magnus. Han är ju den lägger som han är ju den roliga bossen nu. Så han kan mer att ivskott och ut som det. Men det var ju en näckvärd duell mellan han och Karl Kaus. Ja, fattar 2000 onkelagare. Arsenal. Ja. Ja, nu sitter jag där att Watchingur har jauna nu. Ja. Oj, Watchingur är det 8-8 nu. Här hämtar han sin tur. Ja, och Soringar har varit jauna. Ja. Så det är bara skada som är av Sigurskaus. Nu det var lagt i halvan timme. Jag var det är så först i halva timmen. Så vill du tacka samman om han. Jag hade inte haft det stora målchansar att det har varit fjärde runder i Dyslund.
En så är när han Karl Peter kommer ur sportskon och då ser han bollen försvinna mal någon har en stor chans så då så är Lukas att skjuta så istället. Och det är faktiskt det som det här var så mål över här till. Annars är spelet fick inte öra dig mitten på fältet. Vi måste lära det du säger att Kappingar är det flera än någon spel likeliga. Ja, det inte sett nu eller han är öliga god men fotbollsspel är inte helt låtande men kanske tror jag att lägger på så öliga lilla tror jag bara man är öliga världen på lägga så. Så det är Johan och Lukas som är denna kapp här. Det lika vi att Lukas undan men han får så rotta. Att spela till bara för så rotta. Bara på hand och så på någon. Taur. Ja, det flesta sändningar så Taur fan har ut flinkast. Här så är vi så bara en show. Ja, börjar på att flacka vid gas. Ja, gas 60 då till Andreas som sen på han och så vinner andra bollen. Ja, somla sig i Jöknon. Men det Karl. Och så helt då frispark. Det är nummer 16 Bjarte Petersen. Ja, Bjarte Petersen spelar i Myvärn här samma vi Ottmar. Bjarte, vad är det för en lagare? Det är öra starka värdagare. Han är första fulsor i Alidon så Eddie Helse och Angela Steno och skjuter och starkor och det är en värdagare som vi kommer att se helt först näck till framöver. Ja, Per sändning. Är det Ottmar som vinner handbollen här? Och då har Karl ut till Bar. Oj, ja. Bar försöker så jumpa sen för Haxter här. Ja, Andreas så far åtta. Jens kunde finna Fraua, snittar han ut till Peter men här kommer det Alex som kommer med till när ja, Alex Medengard väntar bollen inkast till 6-3. Ja, en god kombination här. Ja, men nu kan vi att spalt sig i Jöknon där. Och det är väl spalt fram mitten. Ja, så det är Jens av bollen. Ja, bara som för det Karl Hannos vinnande först efter Össur av bollen. Ja, det är nog att finna Peter men Lukas kör det Alex som kommer i mitten. Så är det Hoen. Det skulle jag kanske större känns så gick för att komma faktiskt i jakten på spelet och för att färda komma ner mot fältet om det tar kanske lite förköttet vid till Baljan i Alvesne. Kanske kommer där till växla tempo lite bättre vid att haft bollen och kanske att växla från så och för så gärna kan finna eller få det håll som ska uppfatta för man kan vara så. Alltså ofta när så gör det bara att förköttet till att gå långa som sen kanske vi en två mån budon att det så. Det var nästan det samma då snacka ju motsatt här så att Texas kom väl liksom så innan men här var inte ni fast nu. Ja. Ja. Fjärdedomare, han är ju aktiv. Han är aktiv här, ja. Alex Trollais. Att men nu backar Jeda som fan galt gör när han lägger sig fläta. Skulle poängtera akkurat men ja, frispark är så till på 6-3. Ja, bara kommer väl när fältet för Haxter där. Karl Johannes och Ottmar är det Rängstö va? Ja. Han dömer för Rängstö där. Ja, Rängstö. Jag såg Jens spelar ut av batchen vi plejer så en Einar Tröndarjack för han är ute i bunchen och får inte så det han har varit småskatten kört kom för sig men det var väl nu upplagt att man sa Einar med slapast han är ju så bra då det har rakt här på sig och gör det näckvar och jag gör det gott kapital i fjör ja så vinner bara här det är exakt ja Per här kanske näka fast och gör Per och Kaimar att det var det kan jag som alltså alla ben här ja det är faktiskt en station man kan spela igen och då väl att möta Baltivian man är
Och här skulle vara Per nöjt till att köra frispark. Ja, frispark till 6-1. Ja, faktiskt här för det som ska skjuta är det Lukas, eller är det Alex Mellengård. Innan Fowler och Eiler som diskuterar vad det händer där. Ja, och det går boja kan hända, det tar lite ner, ja. Nu. Ja, Alex Mellengård. Här var öligt, ja. Hör vinner futchen där. Det är Froe som är lite chande. Ja, Froe är nuttra NSU-linjen och lätta kampengar. Froe han lojgaren, han typen som NSU har manglat så Janne var inte. Nenad Stankovic i 2006. Vad är det? Ja, det hade man hur finns ju några uppmätningar om här runt att det han lojgaren med mangla. Ja. Och tannar hemma så finns det och så han har ju gjort det väl att det är i Skapgarden. Han har visst han lojgaren som man ser dubblas ofta ner listan men han är öliga ofta när man ser han att han kör vi en average som är 100% och sälja till vännigar om kvar vi kör på vikarna är han öliga alltså. Så det är No nonsense. Ja. Det kanske tar man bruk för i Ronald kanske. Ja, det kan man göra. Jag kan göra väl. Så är det också som vi snackar om till rätt att han spelar med han och han spelade med värnet och hoppade för en 3-4 år sedan här var det rätt egoistiskt att ta emot Bavon. Är det rätt att han spelar av med känner så illa. Så det är mer som Karl spalt här och han kanske spaltar med värnet samma Johan. Ja, vi såg att den tappreputation men så gör så centrala vi vad vi på Lihamn och så vi Froa. Det är två öda speciella lagar och själva lustspelen är där framme i Oras. Och så är Karl nu vid rollen som är som kan toucharen. Toucharen, ja. Resen handlar bollen här. Inkast lämnas så. Här är det säkert vanligt att se en Einar teacher så en tydlig om inkastet. Har det öppnat. Ja, det är helt för högst här. Jens har utlavat den första här så där Ottmar. Ottmar är vunnit av luftbollen som är då att vinna. Andreas Axtor. Ja, Mäkven destrer. Frispark till P6-2. Jag sänder runt den värsta switcha att man lagar här. Det är en omställning så hemma har jag sparkat lagar ner. Det är faktiskt Bailey som gör det. Men att här går tycker domaren och det är för. Ja, så Kaimar av Baston ut att till Lukas. Nu är Johan framför sig här. Meinar, att det var täckt av Meinar. Ja, Jens klarar så att få det så att Taurer kan sikta ta bollen och Fauningen. Ja, Mettver skulle kanske välja också skottkast eller det skulle sekta och ta en frispark från. Ja, i allra att vi ser att här är linjen så ska man söka det alltså göra det listan. Ja. Men så jag det ganska som ramar gör kort för så omställningar som att det kan man utgående med att man för jag får 4 att hit lite just det. Vi ser linjen när man inte får kort så kan man praktisera faktiskt då i ödel det som det är. Ja, det är Lukas som ligger flat och tacklar han där bollen ut. Länkas till NSU. Ja, det var lagt i små 4 minuter. Stående framme i 0-0 här vid Löschen. Ja. Össur vinner han där bollen. Össur efter. Ja, det är Jens som snyter. Peter sätter fjärran i bröststeinen. Ut till Bar. Barnen får bollen för med rackar och i kroppsken. Ja, menar det. Då är det Johanna bollen. Här är Magnus. Innan där bollen. Så kan 60 sätta fjärran. Det är situation var på i här och det är så. Så jag skjuter bollen ut och så är det inkast till på 60.
Bjarne Petersen. Lottmar. Sätter flera. Nu tar det till Bjarne. Ja, åttende som vinner andra bollen, sätter flera. Försöker att läsa här väl, kommer i mitten. Magnus har bollen och nu finner Meinhard. Meinhard kan sätta flera. Ja, mittelbein, ja, bara. Det var öliga flott av Meinhard. Det är så fotafäste. Och så är det Magnus som fettlar åttna. Jag tror att Max var först på det show på Handels så att vi kan köra fyra dagar just då. Jag tycker att vi hann samlas upp till att snacka om det. Men det blir 4-4-6 va? Det kanske vi får väl kanske en 3-2 att en fyra görs på 6 va? Du nämnde det här då vi såg att här. Du nämnde själv att han hade sett linjerna att inte göra så kanske det inte giva godkort. Och då är det kanske inte så stor omställning som kanske för till att man färre målaga att härja kanske var mål ja. Det är faktiskt mycket möjligt det händer. Ja, det måste inte kompensera eller för kort han skulle kanske gjuta för eller lätt så igen. Men det är alltså han kan inte försvara det kort till väst där. Ja, frisparklarna så ute Per som ska tacka sig av till. Ja, Per längre sändning. Möter på Johannes som vinner bollen till Össur som vinner bollen första atlevo. Jag har tagit vi Andreas Eriksen. Klarar sig skärma bollen ut och inkast till 6-3. Bjarne Petersen räcker point av Karl. Karl kan sätta flera. Skjuter! Men den här tryckas man låter här som är tryckt. Ja, den kompaste fram emot Gerda Meinhard som kan sätta flera. Nu är bara rättsar. Skjuter! Ja, tar du tecknat av bollen här. Ja, men kan vi väl upptäckt det där Meinhard. Ja. Så det är Karl som skjuter här till nätt jag tycker att lofta och sätter så kött gippa bollen fram och man har en skott från Ottmar för bollen fram. Det har gått 2 minuter efter av som förra halvlek som där. Det har kanske lagt oss inte att säga att Clement var lite det så som man finns ju skia i armen så att ut till han för vi armen i fattlen ut. Och det är så kom in för han. Ja, vi kan nog vatta nu. Han är 4-5 minuter att jag tar upp där. Ja. Ja, frispark efter till 6-13. Det är till Magnus som ska tacka sig av till Alex. Magnus, ja. Nu Andreas. Nu får flera barer som vinner bollen. Alex. Så får bollen helt ut mot Ottmar för Ottmar av bollen. Så kommer väl i fältet för Axträr där. Han som får rotta. Magnus ut till Andreas. Så är Lukas här. Det blir Jens att han för sig. Förväntar. Vad ska vi fira? Är det Frau som får rotta. Det kan vara tack till Lukas. Ja, fantastiskt avspel. Att jag tror Lukas som en av de får vi för till att kunna få så Sörbror kan här en rundan vägläggare Henkade Björnsson. Han ger tecken om att han vill hilten Jens Helter och någon att det är duellspelare långt väg. Långt väg till Jens rotar. Nej, det är Per av bollen frågan. Men åter Per. Magnus som får lagt han där med Häcknes där över till Andreas. Ska 60 upp i Joe. Bjarni över till Ottmar. Alexander sända Meinhard där. Det är Johan som är första. Ja. En kast till på 60 då. Längt fram ja NSO i halva. Ja, tog in om affär här vi för runt 45 minuter igen. Då är pura rätt. Jag Martin 5 minuter var lagt att tät. Ja.
ett längt inkast. För högst där Peter ut till Hotnarspark. Lukas Hotnarspark nu. Säkert helt skora flera mål i år och han har det på så själva kanske att han har Hotnarspark. Ja, så får jag. Bollen kommer väl in i fältet för högst där. Tauler. Bollen cyklar där. Och han sitter. Bollen är rätt on. 8-0 till på 6-3-2. Du har inte Tauler en fel där, va? Det går sin mål till på 6-3-2. Allt det som händer är att är det nummer 15 som får mål med Hohen? Bar och Johan komma att Ivas kvartal. Det Kaimar, jag vet inte hur det är som färdigt mål. Det är så att de att bollen kommer in. Tauler räcker kända bollen väl. Det är så mål. Det är Hohen som ja, är det han? Ja, Hohen. Ja, Hohen, ja. Ja, så ut har Mr. Feld omtrent här men det så är inte runt allt ut. Ja. Men det är en apparat som tror att det blir så att det spelar. Ja, vi ska ta om att det här. Man inte nämmer det här. Det kan ni göra så alltså. Men Malmö måste ju chela ut oavsett kvar så sätter chela ut av Tore. Ja. 8-0 till på 6-3 akkurat det var runt att 45 minuter. 5 minuter lagt att rätt. Ja, så frispark. Då är det Pelle Hannos som färdig gola korset. Det var inte att det var en känna, det var bara en tackling i Martin. Han ser ut att vara ett. Lukas. Så eller så jag det. Det är nog så hasardere av Pelle Hannos. Men Pelle Hannos finns ju det goda kors ju Jonsson och Johan som var ganska 8 ja. Så är det inte gott ut. Så är det inte gott ut nej. Men vi sätter Iron tar tag och sparkar. Tar har vi först på det måste på Jarlsberg va? Du rakt öliga väl i dig jag var Nej, jag vet inte vad det är. Jag vet inte att United haft det på. Ja, men det var bara fest va? Ja, jag kanske vet. Ja, kombination. Ja, nu är så Hotnarspark åter till 6-2. Du fick kört att just upp på mål. Hvis jag ska säga så alltid detta så här chillt ut av målmannen tror jag försvaran. Jag hade att han knäcker så knappt ner på tror jag. Men försvarar han inte. Bästa det är han kan helt spela där och att han ska inte spela. Nej, akkurat. Fast det kommer i fältet. För högst där. Det var nummer 15 Hohen att som var högst. Ja, så lägger han här ja. Vi ser att det Soringaner tar av väntgången. Nu är det 2-8 Soringaner möter Ebbeströme. Ja, det tror jag vet. Ja. Så Soringaner har väntgången. Öjla området chat hemma. Bäst den fältet. Oj. Oha. Där öjla när vi ja. Men precis nu här tar det här var vinter som gör en första blev öjla farligt man har till låta det som vi. Ja, det så jag att det här. Oj, att det nu sagt då. Ja, så han inte skänker ut. Ja. Men inte mest om en minion le kanske. Ja, så kommer Hotnarspark. Ja, jag vet inte vad Pelle Hannos var högst där för start. Och där Jens. Ja, inkast till 6-3. Ja, Stövan är alltså 8-0 till B6-3 då. Made skårar i ja, det var 46 minuter. Det var 45 plus 8 så det fick mål. Inkast till B6-3 då. Det var ganska gott att få mål som dysten ner i Martin. Var det? Hade över bara rymliga väl nog vi 0-0 och ta vad det. Ja, det här kommer man så att leva vi från vanligen va. Men vi tar så väl få målmål i 8 spel. Där står någon på väg kanske nu sälja. T-Cup 6 det har frispark eller Jarlsberg. Och vi tar så väl en frispark av ett lån. Ja, och att frispark nu till B6-3. Var det Karl som gör det här frisparken? Men så gör det att det så gör han ölar inte vi att
att bygga spel ihop. Ta det på fätter bollen så är det väldigt ofta att välja att sända på ett större ställe. Jag hade inte kunnat växla Luisen bättre med någon och spalt på det var. Så här är ju jag inte Donald Lager Alino. Jag vill gå ska alltid välja att spela på sån Ja, så är Eilar Brukslav. Så tackar samman om den för hållet ner. Mal så att ta bröder allt. Gud skulle Line vara nökt vi för hållet och sitta först vi henne så i brillen. Alltså jag hade alla Disney har han var öla jaun och det första halva timmen, men jag hade sista kvarter hade jag 6 över gröt om han och har lagt ett öl trust och eller så lite och vi tar sätta vi att det finns ju öra några där på över och flyr gör det spurs. Och med andra fingrar mål av ju att han har hade att hotna och tar det öra när vi ungefär för är för. Och så gör att en mål vi så kan här. Det är Peter för. Ja. Och jag kan nästan och EU placerar bollen. Annars hade jag så jag har så farlig som sexarna över. Jag tror att gå runt efter här från Sanchna. Ja. Är det förtjänt att det på 60 som för att han där för hållet ner? Ja, det händer sig att imon till kvadraskap i öppna spelet så hade jag försökt hur skap mer än så i hur görs. Och tar det faktiskt att backa in tvärför kvadraspaltes skra Elving attribut och kvar likar kommer. Så sammanlagt så aldrig att teachen kan se vi att försöka då hela straff. Ja. Till håller här och vi vill klara att ta i 17 håller vi Brukslaver och igång.
Ja, så får det vara klart att sätta igång till 17 halvlek här. Ronavik stövan 8-0 till B6 och Jakob Marsten. Vad har vännerna sagt i halvlek någon vi tar backa först? Alltså är vi att backa vill ha en så till att lägga ner Ekmar 4 då spelar han alla och jag väntar att den så kommer att minta det mål nu är det här var just och vi kommer få kanske mer stöver vi gör något sparkens har och i favör till den så och här har vi den så i framåt var skjuta och jag inte spek. Ja, och invägen Jakob Borg, vad han sagt vi såna men. Ja, han är väl nöjd i Tasman säger för honom och Rocky han sagt vet att vi måste inte falla på det att då så blir vi trust till Berg Alinon och vinna någon men när vi ska halta lige rättliga framaliga så vi ska spela länge sändningar så kan man kanske stanna här och samla upp på tabellen. För att så chatta att mer värde på 60 så för att lite bo i ett omställningen eller det jag kan det känna där för det. Ja, det var inte så mycket. Tar spela så koncept och så om det spelar hem eller spelar ut. Ja, annars jag vet att Clement att armen att så han stack av att jag vill säga att han bröt armen till så att han få att jag vatta men det gör inte gott för känner så i missar lite barn. Långt ut i. Eller chelet för Clement personligen och för den så lia och så också hon kan inte Clement det var. Clement det han gör 15 år. Och det ut att vara högra armrösten så det är röjliga chelet. Ja, då får det så kör vi på att här tog inte vatta i det var så kanske inte för en atana testen. Ja, skal åtta vara sätta mer i sen och så han det i vi 26 har varit öliga arvärt vi åtta. Ja, jag väl också med han på sätt träna men på en örs vatta. Jag hade att jag kan tycka på det början i hjörna och så spalt han i fötten där istället för att slänga på sändningen så det blir ofta då elpastar som man ska möta kan. Ja, frispark till åtten. Ja, han gör frispark mot Kaimar. Jag vill säga att 60 har flattlat näckva frisparkstöver ja, vad ska man säga runt om fältet men nu utanför 16 meter känner så det var en flöjt i förra laget just nu. 60 är öliga rasch, tar så att öliga väl alla bollar och tar det här också öliga starkare lagare och i duellspel. Hon är öliga starka lustspel. Ja, så är Alex Mellengård i bollen som väl nu fältet går dags där Jens så vinner han där bollen. Det så Erlentor som vinner spelar bollen ut här, han får ett länkast. Ja. Kast till Nesui. Peter Knudsen för att bollen under kontroll så där 6 kan sätta för till Lukas med av bollen nu. Röda kommer förbi Paljanos. Finner Alex till Maynard. Björn av. Ja. 8 för vars 4 och inkast till 6-32. Kaimar så först snutt Johan. Malsbach. Ja, Johan är snökt över stövna. Han var när vi gör straffar. Ja. Han var när vi gör straffar. Malsbach till NSU och till Chante Tore som ska tacka för allt. Ja, det som går för extra här till Paljanos. Så är det Magnus på bollen. Lukas. Ja, så är det snett på 6 rande för Laser. Kan alltså ta sig så där. Och det går stått igen. 2-0 till B36. Ja, kanske se om att han maljer i matchen för något så att de matar bara lätt och 2-0 till 6. Ja, han börjar läsa på Strömine och hade fram i väl Pelkanira Lukas här på och fastpassa fram till Maynard. Så tänker första för i bakgrunden så och här så jag en alla som har vår nös för att Lukas har chanser och han är uisa kallt ut här kommer just då när han späckar bort det platt med bollen och tror. Sak Kaimar till 2-0 till B6-32. Nu är de med att bräcka chansen så. Ja, det är det. Men det är också inte lätt att se och så att han har skott och det är bara och det får mot Farne så har 16 har haft att stå upp på bollen kan det ha lägga över ro och spela bollen så undan bollen.
Ja, vi kan känna sig att det är förtjänt. Ja, en så gör vi bara upp. Fraue till bar. Annars är det så I haft en jag vet inte vad jag säga vanliga hemma. Så klart inte hemma vet jag har tappat mot Hape, har tappat mot ja, tar rätt för mot 60 där har tappat mot KI och utslitna hemma vet mot Hape. Jag checkar att hemma vet som ska vara ett forst och en borg. Det där är ju i näkvar känns så det. Men det är det första skiftet på något och jag tycker att det kanske är vad ska vänjas vi i Ronavik i år och ja det är så det känns så ska vänja vi om man spelar fotboll på en höst som att än man har just i näkvar. Ja. Det kan ske att man kommer upp man sätter översta skallen och till väl möjligt. Men det går som man ska vänja sig vid. Östen för nu på att den avskårar ett av de matcher som det så är det Lukas heter att och så kan man tala 4 minuter ut av huset Moinegar rum. Men för jag vill säga akkurat som är det en så idlig och mycket rätt på pullen och till så nämnt att säga att är det inte ett krut hamnande störst en så idlig som ja, faktiskt gör det värre än kanske vi tar sig undan för här. Ja, jag tror inte att säga akkurat kvart det är men vi tar det som det så jag vet ett långt besökslig som är på rolig härst och jag hade att det är något som jag inte tagit när jag att Berlin att spela in hos att spela öliga kontant och kämpa för öliga väl i alla server som uppstanna av att tog jag inte öliga lätt att få spela på det här och helt inte känner så. Nej. Ja. Frispark nu till 6-2. Jag tycker nu att den Söjern skulle visa sitt vidare. Jag kan säga ska ha tar hött kallt nu och de mycket färre över till att lägga dem allt över i allmänna nu på några vänner till mål till 2-1 eller 8-2 till att köra så kan det ha gått öppna duschen upp då. Och tycker man har 12 för att spela sig fram till så men så igen må spela sin friare och så ska ta sin bara vi att känner sig att det för allstörare som kommer uppstånda kan man ska skaffa målmål. Lukas Andreas kombinerar sig väl här med sådana Meinhardt och för att finna Kamar. Det Karl som kommer till den första för Meinhardt av Asmon. Den fyra av Andreas. Man tror att det skulle jag förklara alla jobb 60 då kan det här vara ro och styra tempot i just någon och spela så öle väl just någon och få oss hens hetta då allopa och det här har tjäna kafé i just nu på kanske mer chat har ju fått in en chat goal alldeles. Ja, det Magnus av Asmon. Ja, Meinhardt lite affära. Alex Rubaston. Ja, hotna. Och vi tar oss här i det att ja, 6 tar det farligt på Deibas där och på hotnas barsk. Så ja, vi kommer ut här till Sättna halvlek så hur besökt det största city och öppet som är väldigt bra. Det är inte så att man så gärna vill upp jag av fältet och köra hela tiden. Är det så gärna Schalke? Så ut till det hela utan att känna nu är det Schalke ja. Ja, på Chevelle fyra. För högst där. Det är Johan som vinner bollen så är det Ottne som kan sätta fyra. Ja, höcker han fram emot Peter. Här är bara Andreas för någon Peter sätter fyra. Och för förbi. Nej, för inte förbi igen. Ständer Stenner Andreas. Ja, Peter kämpar. Ja, kan det rätta vi. Täntar vi målsparket. Det har gått väldigt spel. Oj, det går väldigt spel. Man är faktiskt stöva kan man är ofta skjuta att man häver ta notionally häver görna så hur det väl går mål till att färra i kött med alla och det var faktiskt ordentligt Arsenal Wenger så ser det att man har det bästa målet man häver gör och all och dags att fotboll till ta i notionally det här var görna. Det tar fint att det neckfart ner. Och just för man tar lägga på som Peter för stöv och i Madrid. Ja, Frauja Baston. Ja, men så balansen där till Erlander som ger frispark. Frispark lämnar så i. Ja, bara runt jag ställa några metrar.
Ja, till Ottne som ska tänka sig av det. Ja, vad som kör väl fast för Hackström där framme. Ja. Jag tror att vi har sett det här med vinner och fortsätter för i mål, men här var trycker fick parderande bollen ut. Ja, det är den där. Han gick perfekt att spela på. Då är det när vi är skallade bollen in. Det är så ja. Frauen också. Frauen på in ut ja. Ja, jag står ju bara ut ja. Så är det Hotna sparkar till Peter Stex här ut för Hackström. Till Malmö som kommer ut till kan ta bollen här tycker jag skam. Och 22. Så sen han bollen här upp. Det är snö motvind en 60 då häver så motvind nu. Frauja bollen. Lukas för tackla. Ja, Paljanos. Bollen rör finna Peter, Lukas. Peter över av Andreas. Avsluttar Andreas för kroppen i mitten. Ja. En kast till ja, det så jag att jag var inte liknande trust nu. Nu håller fotos att han att Kälken där finger på den menar. Ja, till att nu i gasnon. Det på han som Hackstör för det nästa här. Jens. För att stå ta. Ja, går runt från Jens, men bara för så nu. Går runt. Ja, det är den klassiska stöden som vi då känner så vi öliga ofta just ju här. Då satsar 100% höjdar här var inkast. Och vi tar ju öliga näck på gola där, lägger in i fältet nu. Ja. Ja. Han verkar helt med vid 6 då. Ja. Han kan näka samma tid i bollen. Ja. Frau som ger frispark. Ja, men jag tror att det synder krävs styrstjärna ätten det över. Ja. Frau, han är ju vi rockar med en säker som luggar i luftspelande för ju. Han luggar alla vinners ner under han har duellen här. Duellen ja, och vinner ett frispark. Ottmar ska attacka sig av frisparken. Hur vinner han bollen när det är Johan med där kamp här. Ja. Där vi har Tor loftar här som bollen om. Ja, ska sätta bollen i spel. Rönda finna Ottna här Alex som vinner han bollen. Meinhard. Ottne, Fraue. Där Ottmar. Utlinkast. Sikkurs varje spel. Hur ser det ut Ärastan? Jag kommer snäva finns några mål Ärastanes. Är det bara Ronavik där hämtar? 2-0 till 6-2 mot NSU. NSU gör inkast. Ottne Fridsberg ska täcka sig alltid. Ja, hin ute det Terobrott. Terobrott. Jag vill säga HP och AP 0-0. Bollen i fält nu. Det är Karl av Westnon. Inne fält där. De texterna får åtta så är det Lukas som kan omställning. Ja. Han finner Meinhard. Meinhard kan sätta fyra. Ja. Han kommer fram. Spännande miströp. Oj. Ja, den finner. Ja, man gör det. Ja. Karma inte trakka fram där. Det är stöva för tar omställning och Karl vill lösna att han prövar för in i attackning och det är alltså att säga att han ska inte satsa på det. Han ska bara fettla och söka fel ur allt nu. Men den är just ner så menar vara fantastiska gåer. Ja. Och där var det så han är så sen Karl till Johan. Ut till Jens. Jag vet inte att stå när jag kan marschna katt ta var upprättat 0-0 mellan HP och AP. 0-0 med HP ja. Och 8-8 med Kai Watching skala för att nummer 0 Väster och Solingar för 2-8 motor i sig så står när det upprättar i hindes men man är också färdig att hämta så att vi tar framvägs halvan timme efter att lägga. Ottmar har bollen. Det så jag ändå så gör det att han för 2-0 hemma men det ska färdig snian.
Ja, hemma näka missa, men att för 2-0 alltså. Det är en block och Har man snackat plan B? Hette är det vi gör och så skar man det är omvänt det på att Saxen tar stressen och så gör en till att göra fel där. Vi ser en så gärna ha någon plan B. Hette det vi för ut för att göra det var plan A är att stanna väl och det är också igen och det här var så att alla väljare på plan A och B och C. Det har man inte gjort sig backa över. Ja. Ja, så Andreas som sätter färra. Fast det väl fast det Per som får sett fot med Andreas att ha någon Lukas. Nu är fast ner. Andreas åter. Ja, ut till Alex Mellengård. Vad gör han? Ja, här så gör vi det att nu får förstöra så mycket att ja, det blir mål spark. En så i har där näka att komma och göra gott i att sätta in med så Dalborg kom in för reklamen som för skattar ut. Här är Einar, Jan Martin, Patrens, Jan Benjaminsen och så Magnus Olsen. I all den lyckas med Jan Benjaminsen var väl en sundren så i linje för och i allt att ta det här och pröva att få lägare som kan ha en bort och visa långt än vi såg jag nekvar eller så lägare nu. Gör Då frispark till den så jag Mion Vattlen. Här tar kött till Jens. Snabbare. Det är Jens som ska tacka sig av en kast nu. Magnus vill handa bollen Jens kör med natt och så där Paljanus. Sexte där som vinner bollen. Ett bollen väntar så tar vi ut till mål. Nej, inte mål. En kast till 60. Andreas Eriksen textar out typ. Lukas att till Andreas. Länk sändning. Ja. Det är Kaimar över bollen ner för han avslutar. Det gör han ja. Här var Johan och Per i fälla som fick gå blockera. 60 värvar till bollen. Meinard. Kommer Erlend. Nära Fröe som tar i att snitthanda bollen. Paljanus. Han vinner bollen här. Lukas kommer i mitten här. Så kan 60 sätta färra. Det är han som vinner bollen här. Vi har att kommer vi. Hoen finner Alex. Till Meinard. Avsluttar målspark. Ja, 60 man är nästkör. 60 det har flotande i allspel. Det är förnöjelse att hitta ett att spela. För han gick folk fram av Vettlund och Leibo av vi nägg folk och gott kombinationsspel. Ja. Så ut på 60 då gör en utskiftning nu. Ja, så det är det fastbar som sen klarar att komma in nummer 6. Ja, vi såg att han för en kommer av Vettlund och så vi har kanske fick möjlighet till att tidigare passar ut till Eli ute och skia och ofta så gör vi till att ha inte lägger få mål så växer det vi kvar. Ja. Och jag ser att nummer 3 Joe Magnus Holm Jakobsson för Vettlund nu. Han har faktiskt lärt det bästa intryck av Vettlund. Han är väl fram i oro i just det där och han var fram i oro just mot Kvawi. Och tycker det här att hvis han inte har fått guldkort i distan så har han inte skiftat ut. I Rock Jakob Benji för det att han kan få det sättna. Han kan få det sättna till när det är så mycket näckvara. Så att det fram i ord Erik Chabaks. Han är största minnen. Ja, det är störst. Han har tagit det när uppe i Paljanus så vi frågar. Och vi har faktiskt lärt han som är vunnit första dagen. Ja, så är det Jens som fettlar 60 vara och ja, nu är det Nordsjö Väster. Vi tar sen Nordsjö Väster har vår jauna övriga skala. Hade tutningar med att ja, det är akkurst. Få sti.
Ja, jag tycker att det är öliga att det är rätt avgörande för Kappa Garage att man under kontakter Stevens här och kunde först kunde morals kunde bruka ta till öliga där. Och kunde så ta allt tror jag så är det fantastiskt att man och så blir det hålet chatta med färdigt efter vändningar i ena hål. Ja. Men Eli Falkvart som kommer in heter en go lagare. Ja, det är en öliga runt lagare och han har gjort något snäckt för skria så nu vet jag inte hur timing är honom och atmosfären nere vid Baltimore. Men det är en stamlagare som sex ut och lägger sig här. Ja, det är synd att Rumpolo här och vet inte om det var fryspark eller inkast men det är så inkast till NSOI signalerar Eiler. Bara ska ta sig av tog. Sen är Paljanos här är det Eli faktiskt som kommer i mitten. Han har akkurat kommit in. Så är det Kaimar och Abeltnon. Till Andreas. Så jag tycker det gott ut här och spelen. Till lycka vi Jens på snuttor här. Men bollen är så utanför det och Jens ska ta sig inkast nu. Lukas. Målspark till NSOI. Det är lagt här i 36 minuter. Stövan är 2-0 till B6-3. Ja, Johan Trost och nu kör igen så i hoppen hon kan vi se om värna ju nu man lätte 2 mål in den här distans som är färdig här till och alltså är visst om värna känner så i. Nej, alltså är alltid att men så är jag tar det 8 mål in utan första att det slår. Nu hade det 2 mål in så jag då kommer ta inga så jag touch mål nu då. Ja. Och det är rätt ändå kvar. Man får se att det som är en kanske toppligt till där man är ganska under 8 mål i snitt och kanske när jag har 0,5 så men i alla samma sätt kanske ofta när vi brott så det är inte alltid att man har haft det som värna så han ska kanske låta ett ja rätt uppsättning då. Ja. Per Abeltnon, Karl åter till Per. Så där Jens Abeltnon. Ja, Röna kommer förbi Meinhardt, han lukkar sig. Nej, det Meinhardt är fantastisk där. Ja. Han är bäj skjuter och han är så krut hamnar starkare i närheten. Men här så alltid en så gärna rätta. Det första för dysten vi såg att pröva att sätta då alla på för flyta bollen mitt så när kafé. Där ska vi börja 2 mot rätter. Sätt noll då. Ja, Johan randar bollen där så där från att till bar. Det är Eli som här här och Marvin randar bollen. Alex Mellengård för att randar bollen här. Att Machoen samma sen. Ja. Ja, man ja. Han är öliga raskare. Ja, Peter vinner handa bollen här, Jens, Karl. Nu färs kontrollas bollen nu Eli. Och Meinar då bollen. Vi får annars kasta 4 minuter. Vi tackar samman om det som är färdiga. Som 17 halvlek så ner. Jag Martin 6,5 mål. Alltså jag hade att vi det här var så vi där ser en dag på stov och kuraten jag kan nog inte måste över det mesta. Peter ska bjöa även ja, på kommer in i fältet. 8:e mot ekran. Så kommer in i fältet för högst där. 60 där för Lotta Eriksen. Jens. Petter. Det var hånd av bara som fryspark till NSU. Nej, fryspark till 60 år sedan.
Ja, det var låter nu för allt hoa för luften att jag här. Ja, det var sen jag ser vi där sen står och kan så här en table står och åtne har varit kanongott inlägg och för Johan hade per Karlfeldt fram och Buster för ut i hotta då och så har vi nästa då kvar där har Leiting Kaska Jens skjutit för fri mål då. Det är så att vi har sen och så är det average så att vi har ju känna att jag på spelet att de överhuvud och vi har inte alla spel så här och nu Hvor klockan 4:30 minuter. Ja, han har väl att vi vet om hemma en reaktion komma på att han må föra näck mer aggressiva det verkar i allspel. Ja, men det så ju så skiftar ut Jens för nu och in kommer Einar av vänstra back det kanske mer naturligt. Jag tycker det är kanske ju mer mål att fylla upp spelet. Jag tycker det är kanske naturligt till Einar att få jag spela vid rätta vägen. Här är det projekt det är klart mäkta bit nu. Ja. Där Meinhardt Einar för ner och tacklar alla bollen ut här inkast till 60. Jag tror att det fungerar väl kombinationsspelet på 60 då. Ja, tar jag har spalt näck bättre fotbollsspel och har stort tempo och näck bättre än tror jag gjort och kom fram till näck för som kunde göra mål. Ja, så kör man en utskiftning alltså rätt här. Ut för Kaimar och Inche Mor Hannes Agnarsson är en goalagare. Ja, det är en ung goalagare som har öland där var ska och han har ett väldigt potential där jag säger spelare. Och han är lynad i shooter. Men han är bara med öl ohäktad vi att vi skattar ju nu 2 år. Så han kör det utan att alla bara 6 ut och han är ärlig öla väl där. Han ser starkare mynt nu och så det är får jag period det är mycket snack för kanske hålla Hannes till och för att få känns att han måste så det är väldigt kort Jakob Evra av bunchen att spela vi. Ja. Ja, så då menar som ni fält ner, komponera sig. Det var han kryssar nå. Ja, det inte så vi Ja, då står man 2-0 till Happe. Sen så tog det var det 0-0. Nu är 2 nog lite mot 2 touchmål. Jag tror inte det kanske som man vant att Happe för att vinna. Har man väl mot Happe. Ja, det är man också ja. Att det var något tro på uppgång som AP. Vi såg att det notatet så var från finalen så att Happe tar det haft plats för sig alla tiden. Ja. Och nu har det som en jolla och för mål. Ja, så är det 8 av bollen. För Alex Mellengård, bollen kommer in i fältet för Hackström. Det är för 6 år som fick av. Jag vet att det var Erlinder alltid som fick ja. Hotna spark till NSU. Ja, utskiftning av träet. Till Karl som för ut. Det ser smättar ut att det är Magnus som kommer in. Magnus Henriksson Olsen kommer in. Ja, heter ganska vanta en Benjamin sen. Ja, det undrar mig ganska sen man inte tar sig att ganska mer offensiva och kreativa lägare. Och det är så senast utskiftning China så. Einar kom in för Jens och Össur för Clement och så nu Magnusen. Vad kör väl fältet för Axter. Är det Atter Ottmar, han vinner allt som är att vinna. Ja, så kan 6 ut sätta för Meinhardt. Hördes ner Hannes som är bara nöjna sig. Han är lynande shooter. Vad är det? Ontje. Det kan vara kan se då. Ja, men i alla dömar som väl på köra och Lindemark tar den kanske bättre på köra vi kör så. Ja. Ta väl lite dömarna klar så. Han lynande shooter just nu. Vi tycker inte ta emot han spanna kommer att han är lynande shooter. Ja. Ja. Så att han är ju renduella vi bara där som är vanligt så. Runa shooter lagar. Ja. Ja, så där Erlind drar bollen. Ja, det kanske tar lura efter nu kommer det så länge bollen fram och Hannes. Ja, men jag vet inte hur det ska göra att jag tar hans spalt fram urgott alls så jag hade inte att ha play på 16 spelare länge bollen. Nej. Ja, för så var det 8 som fettlar. Lite 2 på 60 var det. Det är Lukas och Meinhardt. Ja, 8 Felsberg för gult kort.
Att det ganska Jordan detta goda korset. Han kommer för sent in Lucas. Lucas finns det där. Då eller där. Ja, det så jag här. Ja, det är spårningen om bara tar armen fram om man här. Jo, om det ska man göra och jag så ränner alla så att här är att det är infight om bollen och ja. Hade han väl rätt detta och att det var inte. Att jag mig, ja. Ja, och så är just alla såna utskjutningar så här är det inte mer så i armen om man säger det vet jag. Det tar som skulle föra ända det snär Littnan till Weiss ända. Var det med den? Jag har lagt i 5,5 minuter. Stövan är 2-0 till B6-32. Nu är det så i Hohen och Hannes kombinerar sig väl. Ja, och vinner så efter hotmarspark. Ja, nu är det 3-2 till Soringa. Här är det 2 mål, 2-8 då senast. Här känns inte i Soringa. Ja, och skala som upp på 2-8. Nu kör Väster nu åter. Att det lär som det inte skulle vara. Det är Lucas som ska ta hotmarspark för det 6-2. Det är Magnus som rotar. Erlinder, här kör kontroll av stöven här. Nej, inkast till NSU. Åtne finner Klam. Nej. Kalle han och skjuter andra bollen ut där. Vet man är väntat att Einar för att komma fram i här. Det Monor Agos väl det fungerar typ 60 då och NSU. Ja, man kan gott vi en superlån kan man hitta väldigt bekymrande på spelaren så för då. Då är så illa nej bort från det är som 60 nu. 60 det är faktiskt jag nej bättre spel och sagt vad det är att tempo nej bättre kan så ju och utöver och så jag tror rätt onktlig som på 60 då möter upp för er där. Ja. Så allt rätt tar. Ja, tack man chatta sedan. Magnus är en tengar och finna ut när man så passar för bara ut. En kast 6-2, 6 det var väl på 6-2. Spalt i 88 minuter. Alex han är så vi inkast någon. Och då Hannes är det Johan som vinner andra bollen. Einar. Det så man så ju skattna kan vara med halv lika jag Martin så hooks jag åter. Det var Peter där för alla och början av dösna och det är faktiskt tills man har skatt ju upp på spel. Ja. Ja, så Hannes söter förra. Johan. Jonas Hughes kom per så tar du lättliga kanta bollen. Ett liner. Det är Magnus som sätter förra. Paljanos. Och det är Ottmar här. Einar till Magnus. Nu finner Paljanos här, den misslyckas här. Så det är på 6 sekunder som sätta förra. Andreas Eriksen. Finner Lucas. Einar kommer i mitten. Han hållt åter till Tauru i Malmö. Längs händing. Och så vinner han bollen här. Och till Peter. Ja, bollen fäster för Hackström här. Är det Sykve som var parerande bollen ut. Åttne vid bollen. Ja, Peter klarar vinnande bollen här. Nytt inlägg för Hackström. Han har Fröe.
Men nu har ändå så en bruk för mål vi ska på trunna på att få några bruk som det stämmer. Så kan ta sätta eld och skapa någon motivation. Ja, på 6-2 skiftar ut. Ut för nummer 15 Hoen Samuelsen. Ja. Så kör vi mål i åter till Hoen som för att det här mål igen. Sätter han in. Ja, det var så till 8-0 till så är det inte Benjamin Heinsen som kommer in nu. Kan fördikta det ner Benjamin Heinsen det rockar han har spalt så flesta distna 4-6 då. Eller raskare lagare. Det är alltid att i alla linjer top 6 då vi de många lagarna här var nu för Hoen nu är Wetland och Benjamin kommer in men tar väl jag gå en hoppor i att för det första så då väl spela fotboll och man tar Eureka öle väl är på öle harst till dikte som ett kvar li hur brofyr och så är det väl roligare Ösen tar är det pressar stå och tar roligare bollen ner tar vi skånk fick mer sprätcher än så gärna ja 6 där det var ju om tror jag har annars vi rullar rasher och haft fikar unga lagare i Nekvara. Ja. Tryck vi har inte bara den här tryckt. Hoen som för ut kaffe karaktär vill du köra honom? Jag hade han spottat fram ögonen just det. Han är öliga raskor och han är öliga som av Ötlund samma vi Ötlund linon kapsexat och han tycker ju han Nekvara dueller och kom öla väl ur räddningen in i fältet. Ja, Magnus av Ötlund. Man ser jag kanske är också ju raskare så Magnus av Ötlund. Det är ju så kommer. Nej, det är inte kommer helt. Att det är något jag är kanske. Och man har kanske Jan Benjamin sidan och inte spela till officer först. Det är ju eller inte skilja. Ja. Inkast till 6-3 då 2 minuter lagt där 8 minuter efter plus jag tror att det här heter upp att backa. China så. Ja, det är inte snägt att efter. Men då kör det för att det så Tror jag bara någon att till Per ut till Einar. Och han och Svensson den här på under kontroll så där Maynard. Maynard är bra det är sönder där. Ja. Han är bra det går av 6 minuter. Tichenek fram. Han är bra det går som vi spelar men han klarar så är det nästan över och att det är som att alla lösa stövna man är ju skott han maximalt press över. Han menar inte med sig Christian Hackner rejten som har blivit att han var passat med bästa Christian Hackner. Tog sig snackna ändå ran bara. Det såg ut mot KI. Oj. Ja, det var fantastiskt skott jag av. Ja, skottrön. Ja, vi ska ta efter här. Frau Läckran vid brinken så höcker han till. Så ju först minuter lagt där stövan framvis 2-0. Ja, nu så jag tar Butchinger Laxia 8 i matchen. För inte ska över så heter hon tippat här östne att Butchinger ska få vinna i Laxia. Ja, det har faktiskt mycket på Iron så men och lite för Natalie. Ja, det ser jag för det. Och så jag då har Laxia 8-3-0 nu. 3-0. Åh, alltså en god runt här. Tar för parerande bussen ut lottna. Ja. Så står han nu så är det Happe som är nytt att Atali. Tar vi första tre i färden. Ja. Kan man väl ut i Rashid så det är allt känt plats. Så jag de att det stövna smäcka till. Tar du för parera den här bollen ut. Ja, harskott men alltså han tar ju Malmarna att ja, så rutinerar Malmar som tar Romsen. Ja. Men han tog ut faktiskt till i lång tid på han parerar ut till Hotna. Ja, Happe till tar det ju raskare och det blir förnöjelse för staden. Ja, Lukas har bollen. På Hannos vinner, han har bollen. Nu sätter Fera. Benjamin som kommer med den här. Fruspark till 6.
30 ja. Ja, vi såg några större här kvar tar det pura Isak Halder section tar tacka och styra tempo i det någon. Nu får där en frihetsfaktor och kanske frustrationer att en svåra göra för här på så på sig vi har frustrationer så men det är inte akkurat som man har vant ganska i det som där. Nej. Menar det bara någon. Så Einar Ottni kom längt att ha vattna tacka emot och sänder en längre boll ut till Peter här då. Får inte kontroll av som bollen någon här. Inkast till 6-3 mål. Alex Mellingård ska tacka sig att 6 nu har det hårt alla men Tashil man ganska väl. Ja. Tar du allt? Har tagit det snart så väl ha va. Ja, akkurat, ja. Magnus spelade en halt åter till Taur i Malmö. Ja, nu 4-0 till Happen. Nu är det cruise control i Gundadal. 4-0. Så att han har 0-0 i halvleken så jag vet inte om det finns någon borgerlig år i halvleken ganska. Jag sa att det är som de spelar mot en 0-2 väster och ta Var just 0-0 ta i halvleken? Jo, men det hade öliga gott håll i spelen och hade bara jämnt trust på målslinjen och ja, så det Meinart som bjöd av Stefan Forboy Per Tajera Holger Magna men tar den här bollen här till Magnus. Einar Johan sänder bollen upp för att finna åttna men här är Andreas Eriksson som kommer i mitten. Bjarne Petersen av bollen. Så är det åttna. Ja, han är till Bar. Ja, så Einar gott plats här. Fast det kommer in i fältet för högst här. Är det så? Ja, är det Magnus som är ränkstator. 8 minuter lagt det jag måste nämnt och säga att jag tröste från en så som man har räknat vi så att man ligger 18 för 2-0. Så tror jag att det. Kan det köra. Jag hade inte att den tror jag har rakt att det är för spelar hur rätt att köra av. Det var jag bra läser mycket för alltid. Och vi har sett ett sekretär som är väldigt öliga väl lagande sekretär som har haft timmar halva största utdösningen. Det var lika kanske att första 5000 månader men så gärna hade jag att sekretär här i Roman och ett pass och ett parameter. Ja, Johan länkar sig till Frauer till Magnus. Einar. Hoppnar bjöd av för förbi Andreas. Renner förbi. Han rackar i bøyne av Erlende. Hotna bara till Nesøy. Och nu 5-0 i hallen. 5-0 i hallen. Ja. Och framvis 8-2 i ja. Och Klaxvik, Witchingur för motor Kavi. Vi ser för för bollen vet när. Tycker fick short av Magnus skjuter. Ja, vi ser nu. Vi ser läser rätt nu är det känns så som det går 15 platsen att rätt ungefär. Witchingur vinner för Passagen och så vi redan 16 nu. Ja, så för den vinner 15 oss. Så sitter tar vi svarta på igen alla efter ja, så i mån till kan man ha vant och är en kapitibia så är den så Italien som är störst som bäst. Man har alla rätt starka profiler och lyckas inte då så och man är ut stigen ur Lökmanskapisen.
det trust? Det är inte akkurat att han är inte i början som han har vantat även så ju. Men jag vill säga att så är det tar jag inte Eureka så eller väl är emot till så. Är det inte fullt upp på att 60 och före den är Disney 2-0. Vi bara ser väl fasta. Är det det är Benjamin. Då kommer fram banan och vi gör det gå spel. Öjla gå spel fotbollsspel. Simplare allvingar och är det trust att Leikaren och Venjara tar in med en så? Nej, inte det tar hanterat att tar runt det här. Jag jobbat något av det. Men givet här så jag skulle också om att det här är akkurat för att spela så ska för då till att första plats. Ja. Hela Maria var ute jag hade inte att det här var en så lägger ihop som passar sig till att han det att vara på boje på Felix Jammerslin. Nej. Då man har lagt 30 minuter att rätt. Jag tror 6 inlägg här. Persson får rotta. Ja, det så ju 30 minuter. En kapten så det är en kast till B6-32. Tar här var Disney som tar vill jag ha tar för att 2-0 i Ronavik. Det måste vara under 2 minuter. Åtna spars till 60 till Lukas som ständer här och det. Lukas han är väl under han är lite näck från tackling och det är öjliga näck att det ser sig då hur väl manna av 60 år tar där energi mindre att skriva nu och så då kan komma vi att Lukas Weisunder och Weinar Weisunder och Leikar som Bjarne och Ottmar i Mivern är öjliga sträckor lagar. Och spårningen är bara om vi kanske nu är för utan fasta så vi tar se för några år sedan att Havnalin är kanske att Heilin som kanske förändra i toppen nu är. Ja. Och det har kanske spalt mest i sant det tar jag också fast. Alltså vi måste nu alltså section mot Kau och tar hello Kau ja och det har vi det vi i Rona och jag ser att det måste lite ända 3-0 som det vänder måste gå att agera ja. Så vi ser att det är inte ett mål för Luton. Kanske även där. Ja, Fröja Baston. Har vi kant över där av Ottmar. Så kanske byta Fröja nu vi där att det Forsberg blir expert till det så. Ja. Så är det som Liverpool och Roma här i Roma skorar mest pitch har sent. Jag måste säga det var ett helt Liverpool. Aj. Ja. Ja, vi ser ju ja. Så är det Ottnen som ja, det är spårning om man fötter det här var nästa för att skjuta. Här är det inte efter. Ja, han släpper skjuta den. Han släpper skjuta den, ja. Ja, det är Ottne och Peter som stannar. Jag ska säga Peter han har skott en något gå frispark. Ja. Ja, tar vi det Ottne allra helst. Ja. Och i målen. Och Mator. Össur. Nej, här inte passen in. 6-0 får Rotta. Och så flyttar Eiler av. Dysteren är Leivor. Med 36 och har vunnit 2-0 ute vid Lötjen. Ja, för Sean de Fäckner konfekt som jag kan Martin så vi ska tacka samman om 6-0 vinner 2-0 i Rona och efter ni att det inte ett mål för näck. Nej, ja, det han kommer gott för månaden större styren. Och på 6-0 vinner tar vinna fast upp på borger. Alltså jag vill säga att han är faktiskt spalt eller så i Outlom. Och jag har väntat med öliga näckmöjder så i tiden i hemmadresen men en så är det här var slätt överhöv inte leverera vörna och i syntesen där så 6-0 till havna vi i Trimostöjen och en fullt uppe på den cykeln. Ja, vad ska den så göra för att rösa sjattor? Jag tycker att den så gärna skulle finna fram till dikterna som tar haft i Lekvar
De må få spelupplägna fram och de må tåra spela fotboll där. Det får näka alla vi såg att de nästan inte köra i uppspelen efter spela IB-spela första parten av Mörfeldin. Så det är ändå för att köra på bort och sända den länka sändning till en duell på till Höttapall i Hammars och Hötte och Ösjöda kvart för. De må få en fram fotbollsspel i att som bara har haft i Näkvar. Men där är det utklassare av teknik som spelar fram ur skärande fotboll. Ja, jag sa det fokus på 60 då tar det gott att vinna mot KI, då vinner man nu mot NSOI här gångstima. Börjar gångstima och tar här en unga vänner i Jakobborg och Jakob var en av dem som kom väl ungor av 60. Han var bara en 16 år och han var så de unga mannen i fellan och allt och tema var det hur allt där var 6 och vi har med i det. Jag kan nog skulle lucka hit efter stöven så ser ut här och täcka samman om ett får nästan att säga att som stövan är point nu så är ligger NSOI i 5:e plats och har nu inte stända i Klaxvik det är mål alla lite nu tar kanske störst ut från Witchinger vinner i Leot Witchinger vinner i Klaxvik nu räknar det Sean David så tror jag nog imponerad av att hur så imponerad Levraska och ja kan det vi så nu NSOI ligger på 5:e plats och Witchinger för Bojen NSOI tar för upp på Sejan Stig på 6 för upp på Nujan Hape för upp på 22 och Kai över veranda Nujan Stig ja är trust jag har nu alltså jag vill säga att i mån till förväntningarna i kapital så alltid att han första 2 sekunder att Happy Italy som heter Amerika näck bäst och har kanske iraska kom mest och tar lite 8 och det hade vi kanske inte sett komma men det är förtjänt att göra det och vi såg nu att 60 kommer upp på linjen av upp på Söna KI och det hade just att det näka som man kanske har förväntat nyckeln. Nu så jag vet att Witchinger tar kanske effekt framom NSOI och jag vill säga att det största skoffet här till det första till NSOI. Till NSOI? Ja, då NSOI är ute av stäpakapslösningen. Så och det är jämnt fält i toppen och för att sträva till tjon så är det kommer att läsa linjen och östra 5 linjen men som är nu så är den så i svarta per Berg och Stigen och kanske i spel och ja och i average. Ja, jag och Martin FS större tack för att du ville lottacka här för att vi marscherar med här idag. Annars för vi tacka för Jakob, John Andersen, Jakob Martin Olsen, Hans Erik Danielsen och Jasper Höjgård.